Hej allesammans. David. Det är Johan och det är Saints Row på gång. Jajamensan. Oh yeah, kan du berätta varför? Har ni data? David har en värstingdator, bättre än jag, så han kommer börja lägga upp videos. Vi ska skaffa lite redigeringsprogram och allting kommer bli mycket, mycket bättre. Så ni kan förvänta er nya videos, bättre kvalitet och så. Så nu kan vi köra Saints Row. Innan har David typ laggat sönder. Hans dator klarar inte det. Och jag kan svara på min mobil. Nu råkar jag. What? Det är någon som attackerar någons crib. David, ser du den här lilla blåa grejen på kartan? Ja. Han är på gatan, vi ska hjälpa dem. Okej. Vi hoppar ner. Oh, Jesus! Open parachute. Vad är det? Du är lite off. I'm down. Oh, jag fastnade in. Okej, vi har sådana där stjärnor på oss. Oh shit, ja, vi har jäkligt många. Bara headshotar de här. Shit. Går det? Ja, det går bra. Det är några kvar här, kanske? Ah, nej, det är waves! Ah, shit. You kidding me? Okej, nu tar vi fram pistolen. Det gäller bara att sikta på huvudena, så faller de direkt. Japp. Boom. Wow, oh, där kom vi. Oh shit. Vi? Nej, jag tror... Ah, ja, där! Det är en Saints-bil. Ja. Shit, vad coola bilar vi har tagit från dem. Hon har tagit sån som gissla. Okej, nu har vi snart klarat den här waven. Oj. Oh, wow. Oh, shit, det är 9 stycken vågor. Oj, shit. Oj. Vi har en polis. Polis, potatisgris. Där har vi. Var är de? Där är de. Kabooza! Jag tog dig i hand om den. Jag tar polisen. Ja. Stamp om. On their face. Typ. Vem? Polisen? Nej, verkligen inte. Och här går väldigt långsamt. Och konstigt. Där har vi några. Han hoppar ut. Sucka. Okej. Jag har det här som en nålask. Där, de är bakom oss. Oj. Det här går ju enkelt. Ja. Nu när vi har fått vara Saints hit. Men vi har ju dual. Jag har ju 2 pistoler också. Ja. Dun. Vad gör han här, snuten? Kom han, skjuta mig. Jag sköt honom. Ja. Där är han. Oh, Jesus.
Ja. Nej, nu sticker våra. Aj, shit, David, uppe på taket! David! Aj, shit, man kan stå uppe på taket! Hur då? Ser du mig? Asså? Du bara hoppar upp. Åh, vet du vad vi måste göra? Vi måste... Du måste hijacka en bil och så ställer jag mig upp på taket så kör vi och... Bara... Free Roma. Åh nej! Han tog en av våra tislan. Åh, precisionen där alltså. Jag såg precisionsskit om. Oh. Där är de. Åh, boom! Nice. Du vet, du kastar granater på mittmusknappen. Okej, okay, yeah. Ja. Du är lite låg på liv, ser du som. Vad sa du? Du var lite låg på liv. Nej, jag är rätt full. Okay. Ja, du var. Ja, jag har inga granater kvar. Okej, okay, då börjar vi ta fram shotgun. Oh shit, vilken... Jag måste ha bytt shotgun. Eller typ plockat upp någon. För den här är helt badass. Det finns en annan. Man kan få ja, jag måste ha plockat upp den andra, för den här är helt badass. Vi la den, så kan du ta den som standard från vårt crib istället. Kaboom! Nej! Oh shit, David! Wow, shit, vad gjorde du? Bilen började brinna. Jag sköt den. Och den bilen börjar också brinna. Oh shit, man kan ju sätta eld på saker med den här. Med det här vapnet. Det är bara att skjuta dem en gång. Sätter man eld på dem. Supereffektivt. Sist två waves till. Ah. Vilken wave är vi på? Oh. 8. Sopbilen. Sweet. Ja, precis. Ja, David. Vi hoppar upp på den. Och så... Jag tar den och så tänker jag bara köra omkring och meja ner dem. Vänta. Loppa in. Hoppa in, David. Yeah! Oh. You reached the dead end. I'm stuck. Jag är fast. Kränger i dig. Yeah! Sladden där. Ja, jag rockar här. Oh shit! Wow! Shit! Need to be revived! David! Nej, jag är uppe. Jag är nere, David! Ja, jag ska bara ta den här. Watch out, though. I need to get some cash. Oh, Swedoms, vad hände? Ah, jag är nere. Jag är du? Men om du dör? 2-1. Då tror jag vi förlorar. Nej, skit. Nej, jag funkar fortfarande. Gör du? Ja. Åh, ja, där dog jag i alla fall. Ja, du står i marken och buggar för mig. Nej, vi förlorar nog. Gör du? Kanske, för de försvann bara. Vi vann! Vi klarade det, jag tror jag. Åh, vad lite alla. Pengar man fick. Ja, men vi hjälpte någon, Johan. Jag ringer upp. Wow, Pierce. Det kom en jätte, Johan. Det kommer jätte. What? Jag måste ta mig till dig. Nej, det är lugnt. Jag fixar. Wow. Kan jag en snabb bil? Vänta då, jag kommer att plocka upp dig. Jag har en bro truck. Har du en helikopter? Vill du det? Så ska jag få en helikopter. Nej, jag kommer till dig. Okej. Okay. Åh, första Batmobilen! Det var ju jag. Här är jag, Johan. Du kan hoppa in. What? What the heck? Vad är det som händer med dig? Hoppa in. För mig så flippar du omkring. Jaha, hoppa in. Du måste kolla på videon på det där, för det här såg helt sinnessjukt ut ju. Vänta, jag ställer mig på taket. Nej, skit i det, nu sticker.
Vänta, jag kan ringa upp Pierce. Vi kör igång med missionen. Yes, mission. Så som ni kan se så har vi inget lag längre i bilen. Nej. Och allt hänger på liksom datorer, vilka datorer ni har om ni har flaggat sig. Så gäller att ha en high-end PC. Oh, där har vi en pil. Alright. Om du vill veta spec så är det... Ja, det är en Acer Predator G-serien. Jag vet inte vilket nummer. Som jag har då. Den är bra. Den har typ 12 GB RAM, Nvidia-kort. Fick du din AK från? Va? Har du fått AK? Har inte du det? Nej. Huh. Jo, jag har en AK, jag har en AK. Ja. Man har den inte alltid när man är den som styr. Nej, man kan inte använda dem. Nej. Oj, shit, vi är på fel sida. Wow. Meet peer. Ja. Oh! Snap. Oh, de där var ju coola. Fast de är skitlångsamma. Vilka? De där bilarna som vi precis körde förbi. Ja. Typ första. Wow! Two wheels, man. Ja! Oh! Det är för ljus. Siktigt. Mina ögon klarar inte det. Va? Det är för ljust, mina ögon klarar inte det. Är det vad det är för ljust? Nej, men jag klippte ju gatlampor. Ja. En polisbil. Wow. Yeah! That's how you handle. Fuck the police, fuck the police, yo! Vad ska jag? Polis är bra. Wow, man kan, du vet, man kan skjuta på bilarna så flyr de. Jag vet. Du kör in igen, typ. Ah, nu kan jag se vart du skjuter, jag har aldrig kunnat göra in. Ja. Weesh. Oho. What the. Här var det. Ja, där var det. Där var det. Hello. Hello. Var skulle han vara där? Av alla ställen på jorden. Var är du? Jag är där. Där är du. Jag kör. Wow. Va? Jag hoppar ur. Hoppa in. Drive the dealer to the clients. What the heck? Whoa! What? The dealer is under attack! Shit! No, skjut. Jag... Okej, nu tar vi hand om det här. Kör. Where is the dealer, Johan? Vi tappade the dealer! Ah, vi tappade the dealer! Snyggt laddare, va? Yo, dealer! Kör ju över, Pierce! Hoppa in, Pierce! Det är lugnt, Pierce. Oh, Jesus! Han såg jag inte. Det är lugnt, vi har ett lik i bakluckan. Han vill ut. Det är bara det. Där skulle jag ha varit, va? Ja. What? What? Protect the dealer and the buyer. Men kör då. Nu hoppade dealer ut igen. Men nu ska han typ deala. Ja, Pierce ska deala. Han ska köpa. Nej. Jo, det är det. Ja, okej. Okej, jag står här och väntar. Okej, nu sticker vi. Hoppa in. Båda två. David, du har en sniper på dig. Hoppa in. Fort som ögat. Det här är hektiskt. Det här är... Wow, det här är en poliskontroll. Ah, nästan. Oh, what? Vad gör du? Jag kör in här. Okej, jag försöker skydda. That's good. Kör framåt. Bra. Oh, wow, det var... What? Okej, din bilen är körd. Jag ska skaffa en ny.
The buyer left without paying. Kill them! Vi måste döda honom. Okej. Okay. While driving home. Okej. Okay. Jag tar rutan. Okej, okay, hoppa in. Hoppa in fort. Vänta. Okej, okay, bra Pierce. David. Fort. Hoppa in. Hoppa in. Andra sidan. Han segar ner på hoppa in. Kör. Driving home. Missade vår avfart. It's fine. Wheels be popping. Oh shit. Kör. Vi är lite slöa. Vi har inga il. Tog ut skit. Killen som skit i den bilen. Oh. Fast vi drar runt åt något håll hem. Så det är bra. Lättare att styra då. Jag tog killen. Se upp, det kommer en till bil. Kör. Oh! Vi står framme. Vi är framme. Hoppa in! Pierce, hoppa in. Pierce, vi är hemma. Kolla. Hemma. Jag tycker det. Ta bakom. Yeah, complete. Cash. Oh yes. Respekt. Hur mycket respekt fick du? Det blir det. Jag är snart uppe i 9. Oh shit, vad mycket du har. Du får det av sladda. Va? Vad får man då? Av sladda. Och att nästan köra in i folk. Sup bro. Men kom igen, Johan. Skit i han. Jo, han var sån. Ja, han var Morningstar. Shit, vilken röra vi lämnade bakom oss. Okej, jag skaffar polisbilen. Eller vill du köra? News available. Ja, det är en ny mission. Okej, skaffar du fram det så fixar jag resten. Okej. Take over the city. Vänta, jag tror jag tog fel. Du får nog skicka missionen till mig igen. Jag har en polis. Och det är klart. Nej, shit. Ja. Sitter du i en polisbil? Ja, okej. Okay. Bra. Jag kan acceptera, så. Accept. Så, nu kör vi. Okej, okay, bra. Andra hållet, David. Du ser väl? Ja, tror jag. Du ser på kartan, nere i vänster. Jag följer dig. Okej. Okay. Ja, det kan man göra nu. Åh, oh, nej, förresten, vi skulle inte åt det hållet. No, bara fortsätt rakt fram. Ej! Tror du att man kan komma och köra om mig sådär? Wow! Bara kör rakt igenom. Kommer du runt, David? Jag kör. Kommer du förbi den? Jag rockade den. Okay. Sladdade bort dem. Okej, okay, bra. Kör. Här är det typ. Wow! Shit! Ja, tack. Oh, vilken parkering jag gjorde! Åh, oh, vilka snygga bilar vi har. Oj, vilken fin. Fast vi hade Nano och gick med bil. Ja. What? Alltså, vi ska köpa den. Den kostar bara $100. Ja, köp. Bye. Sweet. Friendly fire. 10% discount. Fett. Continue. Vi får 10% rabatt. Ja, då jag kör. Okej. Du ska leta efter fans då. Okej, vi in. Let's piss some people off. Sup, cops. Wow. Okej, vart ska jag? Ditåt. Pir, bara skjuter man. Ja, du ska åt exakt andra hållet. Vi kan nog ta den här vägen, ja. Höger. Lite sen in i den där svängen. Se ja. Bra, Johan. Wow. Snygg. Snygg vurpa.
Vi ska in i gränden, David. Du kan köra in här precis emellan. Bara krossa staketen. Låter honom köra förbi. Och så till höger här. Du är riktigt bra på att köra, du. Skjuta på... Hämtar du dem, Johan? Ja. Kliv ut och ta. Så. Go. Next place. Wow. Ah. Skit. Så. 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 Jag buggar in i väggen. Gör du? Ja. Vi loss. Kör vi. Ja. Oj. Du har i alla fall bromsa. Ja, jag tänkte vi tog en liten annan väg. Ja, jag märker det. Woo, shit. Liten annan väg. Du tog turist. Keep on rocking. Woo. What? Jag sticker ut och köper den. Du kan fortsätta. What the heck? Okej, okay, jag köper en estate. Får vi då byggnader eller vad? Havemeyer estate. $100. Ja, det var ju billigt. Då får vi $100 per timme. Vilken vinst. Mm. Hoppa in så kör vi. Vänta, du måste vänta på Pierce. Han verkar lite så. Annars tror jag det står så att vi lämnar honom. Nej, shit. Fjällde. Gör en laglig U-sväng. Oh Jesus. Kör vi. Maxa David. Kör bara rakt upp för torget. Sväng inte. Ah. Oh shit. Det var en sån ramp där. Nu ska vi inte på... What? Gang operation. Oh, sweetums. Jag hoppade. Rock. Rock and roll. Get this shotgun. Eat it. Boom! Okej, okay, bara skjut dem som har såna targets. Okej, okay, bra. Så. Jag klär. Okej, okay. Kör du. Nej. Nej, kör du. Okej. Vänta. Ah, shit, man måste gå runt bilen. Ja, kör vi. Snyggt, Johan. Ja, det fanns ju, man kunde inte ta sig ut andra hållet. Kör. Åh, hoaj! Woo! Herregud. Är det lugn? Jag har det. Ja, med dem. Här är aj, oh! Det var tajt. Oh, snapped. Ut. Du har inte en granat, måhända. Jo. Bara släng in den. Nej, jag hann. Nej, inte jag heller. Oh, shit. Oj. Åh, där har vi Anna också. Får man pengar för det här? Ja, det får man ju. Varför har han en polis? Sticker vi. Ja, okej. Den här bilen ser lite tveksam ut. Nu. Men skitsamma, hopp in. Jag kanske kör ut den lite. Så, kör vi. Backa. Wow, okej! Okay, hoppa hit! Jag tar den här bilen. Kunde inte vara lite snygga? Kör vi.
Oh, roadblock. See you in hell! Wow! Boom, boom. Det bara cruisar genom allt. Utsch! Den såg jag inte ens. Ja, nu ska vi gömma oss. För att få bort all vår sån här notoriety. See you in hell! Yay! Där fick vi dem. Hi to low notoriety! Two evils. Ah, vi ska gömma oss i någon av... som vi gömmer oss i någon av de butikerna som vi har. Så blir vi av med alla de här. Japp. Sweet. Mm. Så, nu är de inte arga på oss längre. Ska vi shoppa, Johan? Ja, vi shoppar. Det gör vi. Buy armor and grenades. Nej, shit. Ah, oh! Ja! Continue. Continue cash. 500 var ju... fjuttigt. Jag fick sjukt mycket respekt. Men en del. Ah, nu kan vi shoppa. Upgrade weapons. Ah, shit, jag kan nästan uppgradera det. Ah, jag med. Ja, jag vet vad jag skulle vilja göra. Jag skulle vilja köpa dual wield. Det gör man väl på upgrades. Combat. Pistol. Nej, vad är det? Nej. Nej, vad är det? Damage. Jag vet att det ska vara här någonstans. Bonuses. Nej. Strongholds. Nej. Customization items. Nope. Gang abilities. Nej. Jag behöver typ 2000 till så kan jag uppgradera den. Abilities! Här! Dual wield. Ah shit, det kostar 8000. Ja, då får vi spara ihop till det. Tab. New mission available. Tar du den? Professor Genki. Okej, okay, vilken... ska vi ha race dit? Hoja! Ska vi ta varsin fordon och så har vi ett race? Ja.